Ja. Ja, precis. Hej igen. Nu är Hej. vi tillbaka i bästens grepp. Eller Oh något. yeah. Jag vet inte vad jag säger. Sju såna järn hade jag visst. Men det är ju perfekt ju. Då får vi ju en varsin pickaxe. Pickadoll. En plockyxa. Gör vi så här då kanske. Jaha, så gjorde du så. Gjorde jag fel? Ja, men vi gör så här. Så. Det är skitbra. Lysande Sickan. Ja. Stickan, Sickan. Vad var det här? Dark Cychromium. Okej. Det lät väldigt farligt. Ja, det lät. Monacit. Okej. Okej. Vissa såna här ores behöver man ju liksom nästan inte använda. Potatis, vart fick vi det ifrån? Har du fått potatis? Vi har en i kistan. Men det är ju, du kanske fick en när du dödade zombisarna. Ah, sant. Då kan vi ju få igång en liten matodling någon gång. Ja, någon gång när vi Så känner för det. får inte för dig att äta den där nu. Nej. Oj, dum jag. Måste jag ta vå. Man har inget trä, eller är jag blind? Jag har ett trä på mig. Jag kan lägga in i kistan. Ja, jag behöver göra en liten yxa. Trä, trä, trä. Köttbit. Tre ull, järn. Oj. Så. Så. Yay. De här blå var det ja. Kan man hacka dem med sån här så? Ja, det gick bra det. Oh yeah. Diamantaktigt. Ska vi se här. Röd sten krävs det för en sån här turtle. Turtle, det låter så. Det är ju en sån här som gräver Sitt. själv. Ja. Man går den bara omkring och gräver. Alltså är Nej, det. den, du sätter, placerar ut den och så skriver du ju vilket, hur långt, eller vad heter det, hur stor omkrets, eller vad stort den ska gräva. Typ 10 då, då gräver den 10 bort och 10 till höger. Och så gräver den runt så och neråt. Men är det en sköldpadda eller bara kallas det så? Den heter bara så, men det är en liten dator eller någonting. Söker du på Turtle så kommer det upp. Du kan sätta pickaxe på dem och yxa och svärd och grejer tror jag. Så kan du använda dem till olika saker. Vad äckligt. Här är en sån där som jag hittade förut. Sån där blå. Oj. De är väldigt dumma. Ja, man dör. Ja. Det var ju dumt att de var dumma. Aluminium. Oh. Aluminium. Oj. Oj, och så var det något här. Nu börjar det bli natt där ute ser jag. Ja du, det ser man ju på kartan. Ja. Det har inte jag tänkt på. Nej. Nej. Visste jag väl att du inte tänkte på. Ja. För jag är inte så noob. Safir. De tror till och med att du kan göra
Du kan göra pickaxe utav dem. Och de har ungefär samma durability som diamant. Oj. Mm. Vad värst. Så du kan göra det utav rubiner, safirer och vad de heter. Smaragd. Kanske. Oj, här hittar jag fler safirer. Eller vad heter Safir, rubin. Ja, det var väl då. 8 stycken hittar jag här. Oj, oj. Kvarts. Aha. Vi kan göra det av de här med. Jaha, den här blå xyroium. Kan man göra det där med, eller? Nej. Apatit. Vilka namn. Apatit. Mm. Är det lite så här som i vanliga Minecraft att vissa såna ores är längre ner och sånt, eller? Ja. Så diamant och sånt är ju på samma nivå som förut. Ja. Här var det nog vitt kladd igen. Mhm. Och diamantaktigt. Okej. Okay. Om du bygger det ner där. Kvartskristaller. Aha. Och kvartsdust. Men bygger du ner där nu, eller? Jag tänkte det. Då kan jag sätta trappor. Mm. Gärna. Har du byggt trappor? Jag håller på nu. Sätter ut. Oj. Ja, vad har man aluminium till då? Till maskiner. Mm. Mm. De här blåa, farliga kristallerna. Mm. Vad gör man med dem? Det vet jag inte. Nej. Nej. Hur ska jag veta det då? Google. Jaha. Mm-hmm. Eller något. Oj, här var den jättestor. Vad vackert. Mm-hmm. Ja, det här är kvalitativ underhållning för YouTube-folket. Mm. Här fanns det järn, hör du. Oh yeah. En lots av vitt. Åh, här är något sådär, vad du nu kallar. Kolla upp. Oj. Vad var det? Oh, jävlar vad massa grejer det var här då. Asså? Det tar ju aldrig slut på ors. Vad bra. They are everywhere. Mm, guld är bra. Det är bra med guld här för en gångs skull. Mm, jag tror det. Det är rätt värdelöst annars. Ja. 21 red cycroium. Alltså? Och light cycroium. Mhm. Tin. Tin, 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 tin. Plåt, eller vad är det? Ja. Eller vad heter det? Nej, tin. Tenn. Nej. Mm, kan du göra pistolkulor? Oj. Äckligt. Oj, oj, någon som levlar hör jag. Mm. Din gamla lämmerling. Din gamla räv. Mm. Ja. Oj, förlåt. Du tog fel på en diamant, eller hur? Mm. Jag skulle tippa på det faktiskt. Vilken vacker trapp.
Ah, undrar också helt i Sverige. Är du snorig? Mm, pollen vet du, det är ju min bästa vän. Aha. Är det så? Ja. Jag var allergisk mot pollen när jag var yngre, men det har försvunnit. Mm, jag var inte allergisk mot pollen när jag var yngre, men det har kommit. Mm, du fick mitt. Ja, snällt. Mm, present. Mm, hoppas du får tillbaka det. Nej. Det är min gåva till dig, så det där får du behålla. Mm, och snällt, tack. Mm, kul. Verkligen. Sliten med hälsan, så att säga. Ja. Nej, men jag skulle ju ta bort. Mongolid. Var det cool? Nu gick min yxa som där. Asså? Jag kommer inte upp. Nej. No. Gör så här. Så. Tack, du är min räddare. Ja. I nöden. När jag är nödig. Jaha. Så här. Och så där. Så gör jag en ny yxa åt dig och mig. Ja, det finns ju lite iron ore nu. Du får en sån här. Gillar du blå? Mm, jag gillar blått. Ooh, sapphire. Mm. Och de var bra. Ja. Vilken konstig logg det låg. Alltså? Det ser ut som ett hörn. Ja, det var så här ett stort träd. Mm. Guld hittar jag nu. Som du sprang guld. Förbi. Guld. Jaha. Mm. Eller ja, nästan. Och järn och alltihopa. Vi gör så här. Lite grann. Tralala. Så. Nu tänkte jag styra upp lite här. Jag gör det så det blir lite ordning. Så det händer någonting. Ja, och fötter. Mm-hmm. Vad har du tänkt styra upp för någonting nu då? Jag tar alla former av ores och typ kristaller och sånt där tjosan och lägger det i en egen kista. Oh! Det blev lite mycket för min hjärna när allt var i samma där. Aha. Ja, förutom kol, det kan få ligga kvar i den där. Aha, för det känner du igen. Jag kan slänga in lite mat i den här lilla ugnen så länge. Så. Mm. Jag behöver nämligen äta snart. Jag med. Men det hade ju en kokt där. La. Han har mött 100 skurkar med svärd. Ja. Ja. Jag har ju ställt det här blåa som jag hittade här uppe. Har vi inte tagit. Nej. Ja, där då. Safir. Ja. Oj, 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 oj. Vad mycket. Vad är det första vi bör bygga då? Om man säger som är bra att ha. Som man bör bygga. I Fidebeast alltså. Ja, vad skulle det kunna vara? Oj. Det är nästan vad man känner för. Men det är inget sån här som är obligatoriskt som man måste ha. Typ. Nej, det är väl mest att man måste ha ores för att göra alltihopa till en början. Mm. Oj, det var jag. Men såna här
Vad heter de? Så solpaneler och sånt där är ju bra att ha. Vad gör de då? Då får man ju ström till sina maskiner, fast det kanske ska bygga maskinerna först. Dilemma. Det är så mycket kol här i världen. Så, nu får det fäva nog. Oj, här var det något. Oj, jag hittade ut. Åh, ja, rödsten. Yay. Yay, vad gay. Koppar. Ska man göra typ sladdar och sånt där koppar eller? Ja, då ska jag göra koppar och gummi. Gummi? Ja, det finns ju rubberwood. Kan man göra kondomer då? Ja, du kan ju försöka. Eller inte. Nu är jag uppe och njuter av naturen här. Alltså, jag är nere i mörka gruvschaktet. Tänkte, det kan ju kanske vara bra att hitta något får. Men vad mycket ull hade vi? Jag vet inte, vi hade väl några. Jag hittade ju tre. Okej, här borta var en svamp. Lite träsk. Vad fan är det här då? Det är något som flyter här. Något svart. Olja. Och lite olja. Black gold. Det ser ut som vatten fast det är svart. Då är det nog olja. Jaha. Det är bra att ha. Jag vet inte. Varför är vissa grästexturer annorlunda? Det kanske är att du får frön till andra grejer. Aha. Ja, så kan det vara. Det var det med. Vad lurigt. Ja. Ska vi se här. Leaf pile var det visst. Inga frön. Ska vi se. Sand. Vad är det här för någon liten? Allt är så nytt. Jag blir så tokig. Gå inte in i väggen nu bara. Behöver vi mer träd? Ja. Det är ju alltid bra att ha lite trä. Men alla är så höga här. Nu orkar inte jag hugga ner någon topp. Bara. Nej. Du får må psykiskt dåligt. Ja, får göra det. Jag får sätta jordblock under så att det ser okej ut. Ja. You do so. Så, förlåt trädet. Förlåt, jag ska komma tillbaka någon gång och ta resten. När jag har en yxa. Du har ingen yxa med dig alltså? Nej. Det var ju synd. Ingen sån yxa. Jag har bara en pick. Aha. Hej. Sista ner ditt ägg. Nej. Du missar ju någon block där uppe. Alltså, jag var bara ute och hämta lite sand, ja. Oj, vad mat. Ja. Är det till mig alltihopa? Nej. Nej. Ska vi se. Vi har fyra ull, har vi. Vad gör man med leaf pile? Amber. Nu lägger du ju... Oj, ja just det. Jag skulle sortera lite mer. Jag bara tittar lite. Det var
Ja. Ja, precis. Uh-oh. Vi har 4 wool. Okej. Okay. Yes. Men vi får gå på fårjakt kanske då, nästa avsnitt. Ja. Oh. Så tack för idag. Tack. Väl mött.